Hej och välkomna till Sahajyoga. Vi kan börja med att sätta oss ner och ta ett par djupa andetag. Sahajyoga är en enkel och varsam meditationsform där vi väcker upp vår inre, moderliga energi, kundalini. Sahajyoga startades av Sri Mataji och hennes önskan är att vi genom uppväckandet av kundalini kan uppnå vår fulla potential som människa och få känna oss lugna, balanserade och glada. Vi kan börja med att lägga höger hand på hjärtat och ha vänster hand på knät med handflatan uppåt. Och här kan vi nu prata med vår inre moder kundalini. Och vi kan säga tyst inom oss själva: moder kundalini, jag är ren ande. Jag är ren ande. Vi är alltså inte våra tankar, våra känslor eller vår kropp, utan vårt sanna jag är den rena anden. Så kan vi lyfta vår hand till pannan. Och här kan vi säga: moder kundalini, jag förlåter alla människor för allt. Jag förlåter alla människor för allt. Så kan vi ta ner våra händer och lägga dem med handflatorna uppåt i knät. Och så riktar vi vår uppmärksamhet till toppen av huvudet. Och här kan vi nu be till vår inre moder kundalini: var snäll och stig upp och låt mig få min självupplysning. Och så kan vi sitta med uppmärksamheten på toppen av huvudet och lyssna lite till musiken. Så kan vi långsamt öppna ögonen och avsluta meditationen. Hoppas att du mår bra. Om du vill får du gärna lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför om hur du upplevde meditationen.